för en till början var vi glada amatörer vill jag nästan sagt att det var gröna grundspelare på det som Manna och Lie men så störtade det kunde i sommartäcken och allugväl så Raven kanske för en under vaskårten nu. Ja, vi det så att säga affären med förstår. Vi kör en cheligt men det är som Peter säger att det är kapten nu linjen vi går i är och Akkur ska stanna 2 livsskol nyer och vidare så blir nu så att säga dagarna som är färdig. Det är öle lite möjligt så vi är efter nu. Men kan man se just här det är nästan värre av en och ganska tvåa sista åren här det är väl en kamp på alla tiderna fyra till. Jo, det kan man gott säga. Så vi sätter ju normalt en kamp så börjar vi att bruka säkert och ägna lagen som vi kom till och pröva saxa på ägna och byta fälla ihop på en annan mata. Och vi sätter normalt kanske hvis vi finner 25 steg så får vi det vara i dalten ja och det var som att vi där då får just det och det var bara det sjön och vi det skulle shade ju helt nog som det ser ut så det blir en annan capping linjer vi bättre och hinner göra lugna kvitta som vi så det så ser det bra. Men vi då sätter så ofta för till det faktiskt nu det bara har på efter av alla folk som ångar det flott ner. Och att det så lite ner nu och det är så många som runt till Arjen så det på tamatan. Och det visste jag att Gröna så fel och själva visst de har hampla folka grundarläge så framvis så gånger vi lunch så är det uppe åter. Det är inte änt det går så svårt på det. Nej så släcker spada är så typ att jag kör så mycket störst fel vi kommer upp på den vägen där är så normalt så sätta på och vi får oss ni har de flesta spelare när vi är värande så som det ser ut lötna och Kai vi rövsligt alltså vi kommer störst efter till helt säkert vi får ner och vänta och komma upp på den vägen till det ska inte ni vara runt här och det är helt liv inte. Onkel ganska sagt då är det inte så att klackskingar är ringas för klackskingar alltså det kan ju näka det kan räkna och sätta högre och så framvis men kan det huxas att det kanske ger en möjlighet för Lucas som har runnit ut och få att hela stabiliseras inte där man netto för ner och vänta och kan pitcha näka upp istället för alla tyna här ska man säga eldsläckning. Ja, det kan man gå säga. Det är ångan till alltså det är otroligt skuffande att flytta ner alltså det är en ordentlig bitter och en svältja men det är nog så att vi det är så att säga färden ner och vi måste ta det härifrån och vi skulle alltså fälla är störst strategier och detta var en ordentlig strika och vi strategier och fälla nå men det är mer själv och till att det är det helt det är ju så släsch. Nej, nu spalt det mot en Lie som i alla för en rätt stor partners när det närmast spalt det KO ju av vallen. Vad är det fullt upp på för att sätta små perfekta här. Så nu har vi sett KO hobby har spalt tror jag med cornern ja och ta alltid att hobby är det friaste Lie som KO mött i år tar jag kanske stäcka upp i snö men allt i allt så är det helt säkert till det så tar jag för mig där. Och jag löste inte de hjärtat lucka för mig skapen. Det vill jag gärna göra. Så inte 2012 men 2011 så var det efter den gamla klassikern vi KO har på klassen. Ja, vi så tar ju sidan i kommande år så är det ja. Nej, men vi får ha säkert att Röna kommer upp på vägen och så prövar vi om vi inte kanske nå för topp i lagmanstejp nu.